Jag lever. Men jag brinner. Nej. Kom så hoppar vi in i arenan. Fan, jag har dragit igenom det. Nej! Oj! Ja. Oj, shit, jag kan ha sönder de här räckorna. Ska jag också ta en pansarvagn? Jag ska ta en bil. Fan, det finns ingen här. Kolla mot på mig nu. Va? Oh, jag dog. Tror du flyper? Här är det då. Jävlar vilka fina märken det blev efter dig. Och jag dog. Drog jag ifrån dig? Oj. Du brinner ju för fan. Ja, jag hoppar in på arenan.
Men gör du? Oj. Är du försöka åka över den här trasiga bron med en fyrhjuling? Ja, men igen. Du landar på. Och försök åka på bron utan att ramla ner. Ska jag skjuta på dig när du hoppar? Du hoppar rakt på mig, eller nej? Men... Kom och kolla, åk ner på mig, Jaha, vänta. Men jag ser kan man också fast. Ska jag rädda dig? Nu! Men vad hände? Klarar du bron? Ja, med pansarvagnen. Nu sitter jag fast. Vad säger du? Ah, jag ramlar ner emellan. Ja, vänta. Jag ska åka upp då. Ska jag hoppa på? Jag står ju på bron.
Försöka. Men ja. Nej, det ramlar ner. Nej, det står inget. Fan. Här ramlar ner. Nej, vänta, hoppa inte. Jag ramlar ner igen. Vänta, vänta, vänta. Okej, okay, sikta på mig nu. Vill du prova nu för att se vad som händer, eller? Nej! Vänta, den håller på att spränga, så jag måste laga den. Oj, jävlar, nu är det dog nu. Ja, jag måste dö bara. Gör man det då? Men jag undrar om det går med den här. Nej. Nej. Jo. Oj. Men det går även om det inte står bredvid någonting. Det sitter här, det kan, vad händer nu då? Vi gör så här. Blir du skadad? Va? Men inte för mig. Gör du? Nej, det gjorde jag inte. Ja, fint. Kom här. Det är vi inne på. Har du sett här bak? Kom och kolla vad jag har gjort på min... Jo. Du är på väg hit att du... Jag står längre och längre bort hela tiden. Nej. Min går också sakta.
Ja. Vänta, stanna där, stanna där. Oh. Vänta, stanna där. Oh ja! Yeah. Nej, jag ramlade ner. Stanna, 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 innan vi gör det. Ja, jag möter dig på andra sidan. Oj, jag dog nu. Stanna där, kolla nu. Ja. Oj, oj, man kunde till och med se en sån här. Kom, kolla här. Jag vet vad vi gör. Johan, jag vet vad vi gör. Kom tillbaka till mig. Nej, inte. Kom här. Ta det lugnt, det känns jävla fort. Kolla här. Kan man åka in här? Ja. Uppe i huset. Där. Ja, åk in där. Sen upp här. Ja. Kolla det. Nej, vänta, vi måste rätta på ett roligt stöd. Oj, vad fan. Nu kör igenom saker hela tiden. Jag knuffar dig, jag knuffar dig. Du ligger inte, oj. Vänta, vänta. Oj, Johan, jag har en idé, stanna där. Och sen ställ emot mig. Kör inte på mig. Stå still då, för fan. Stå still. Ja, men kom hit nu då. Oh. Stanna nu. Du ska se, kolla här. Ställ dig mitt emot mig. Vet, kolla nu, och sen när man gasar mot, kolla nu, om vi gasar på 3 ska du se när helt ser. 1, 2, 3. Kolla. Oh shit, kolla här, vet du något kul? Vi river den skiten, kolla. Hörru. Kolla här. Va? Ska vi, nej. Menar att vi ska hoppa här? Det går inte att hoppa. Här eller? Nej, oj. Jag flög på sidan. Ja, visst. Men. Hörru, ställ dig och kolla på mig, får du se hur man gör. Nu kör jag. Oj. Så gör du också. Det är synd att man inte kan typ luta den åt sidan och sånt där. Vafan. Okej, jag kommer bakom och kollar nu. Vänta, sätt dig där.
Kom och kolla, jag sitter fast med huvudet mellan här. Kom och kolla. Du, kom och kolla där, det är nej, jag kollar mitt huvud sitter fast där inne. Nu kör jag, nu kommer jag. Hörru, är du beredd då? Ja, ja, ja. Nu! Men slösa inte. Vänta, hoppa på här då. Vart är span då? Ska vi wallride då? Nej, inte så mycket. Men vad fan. Oj. Vad gör du? Va? Nej, jag är på väg. Oj, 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 vänta. Ser du det här bugget eller? Det är någonting i luften här. Men vad gör du? Jag vet inte. Ja.